Allihopa och välkomna till en ny video. Det här blir en del två av när jag är i Spanien. Och nu är vi på väg till stranden. Tanken var att vi skulle åka något tåg som gick i typ 40 minuter. Men då kom vi dit 3 minuter för sent och det går bara en gång i timmen. Så att antingen kommer vi åka det ikväll eller imorgon. Eller så hinner vi inte åka det alls. Så nu tänkte vi att vi skulle gå till stranden och kanske kolla i lite affärer. Men det är fortfarande oklart om vi ska gå till stranden. Vi bara typ promenerar så får vi se vad som händer. Okej, vi har gått en liten bit och vi är inte vid stranden. Utan vi är på väg till stranden, men vi hittar någon affär som vi hittade för några dagar sedan som ser ut så. Och då gick vi inte in för jag var inte jättetaggad. Men nu när vi ändå inte liksom har någonting att göra så tänker jag att vi kan gå in. Okej. Det var väldigt hög musik här inne. Så jag tror inte jag kommer kunna filma så jättemycket här inne. Så att ni ska höra. Men det känns som att det är väldigt likt Sveriges Flying Tiger. Ja, lite typ. Så vi får se om det blir något shop. Vi har gått lite längre ner på gatan och hittat ett litet café. Och vi beställde varsin smoothie i lite olika smaker. Och då så beställde vi en med jordgubb ananas och en med jordgubb banan. Men jag tror att bananen och ananasen typ var slut. Så då gjorde hon någon som inte fanns på menyn. Och så sa hon att hon typ kunde ta någon med blåbär och jordgubbar. Så att nu har vi fått dem och vi ska smaka så får vi se om den är god. Mm. Var den god? Mm. Den var jättegod. Jag vet inte vad det är i. Det smakar ju som ananas. Det är nog ananas, hallon, jordgubbar och blåbär. Mm. Undrar varför de inte då kunde göra det med ananas och jordgubbar. Den var i alla fall god. Vi är på väg för att åka tåg. Vi ska göra ett nytt försök idag med att få åka lite tåg. Och nu är vi i god tid för att klockan är bara 20:30 och tåget gick ju hel. Och idag har vi typ bara fokuserat på att sola och nu på kvällen gick vi in för att packa. Och sen så tänkte vi att vi kommer åka lite tåg. Och sen på vägen så köpte vi faktiskt en smoothie på samma ställe som vi köpte igår. Men de var ju så himla stora så vi tänkte att vi skulle dela. Men idag var de faktiskt jättegoda. Och det var jättekonstigt för att idag hade de tydligen de här smakerna. Så att de kanske inte hade riktigt koll igår. Men den var väldigt god. Den var godare än igår. Så här får ni lite klipp från när vi åker tåg. Vi har satt oss på tåget och vi fick faktiskt typ snabbgå till det för att vi gick uppåt och för att det var liksom en kvart kvar. Och sen kom det faktiskt tidigt så att då fick vi typ gå lite snabbt för att vi såg det passera oss. Och nu sitter vi då på tåget och jag tänkte visa lite hur det ser ut. Så att här ser då skylten ut och så är det vart man ska åka. Sen här ser ni typ hur tåget ser ut. Där sitter Lotta så där ska jag också sitta. Ja, alltså det är inte så. Där så ser det ut liksom där framme. Väldigt fint, vitt och gulligt typ. Ja, och det var då där och att vi gick. Så att det är liksom bara att sätta sig och vi har betalat för våra typ åkbiljetter så att det här ska bli spännande. Har varit och kollat på solnedgången efter tåget och så blev jag lite sugen på att hoppa studsmatta idag igen sista kvällen. För att i förra vloggen tror jag det var så
hoppade jag ju studsmatta i en av kvällarna. Och nu vill jag hoppa lite studsmatta igen för jag tyckte det var väldigt kul. Och så kanske jag vågar göra en framåtvolt. För förra gången så vågade jag ju bara göra bakåtvolt tyvärr. Så jag tänker att jag kanske vågar utmana mig själv lite mer. Min solnedgången är så himla fin. Och sen så har de också ett sånt här torn där man kollar ut. Och deras torn är så också så, här, så coolt. Där ser man. Det ser så liksom coolt ut. Men nu ska jag gå och hoppa. Typ en liten stödpromenad, gick upp och packade det sista och sen blev vi hämtade av en buss. Och resten av dagen har vi typ lagt på att vara på flygplatsen. Och nu då har vi typ precis lyft och de ska om en stund komma ut med snacksvagnarna. Då har det redan gått en vecka och vi är nu på Landvetter, ankommande flyg, och ska hämta dem. Jag har precis fått en snap av Mira att de har landat. Så vi får stå här en stund och vänta, får se hur lång tid det tar innan de får väskor och sådär kommer ut. Så nu ska det bli jättemysigt att se henne igen. Vi pratar i telefon varje dag, flera gånger varje dag. Men man längtar ju såklart efter henne när hon varit borta. Så nu ska vi gå in och vänta här. Äntligen kommer de! Hej Miri! Äntligen! Då har det gått några dagar. Ja. Sen du kom hem. Ja, jag är hemma. Mm. Och hur var det sen? Det var kul. Det var kul. Ja. Men ni var mest på hotellet och sådär, eller hur? Ja. Ni hade semester, chilla. Ja, och sen på kvällarna var vi ute de sista dagarna. Mm. Och kollade runt lite och hoppade lite och åkte tåg och ja, den ni har sett liksom. Ja. Men det blev aldrig att det var någon som skrev så här på del 1. Men jag ville ju ha liksom från poolen och när Mira badar och så. Ja, men det var väldigt mycket folk så det gick inte att filma. Ja, som ni såg på videorna. Det var inget jag tänkte på heller, men det var jättemycket folk. Och det var knappt så att man fick solstolar varje dag. Nej. En dag fick man inte det. Så. Nej. Och som ni såg på området där så var det ju väldigt stort hotell. Men inte så stort poolområde som du säger. Ja. Så att det är svårt att filma där utan att få med en massa andra folk. Mm. Och ofta så badar ni ju ihop du och Mira. Eller du och Lotta och sådär med. Mm. Men vi har i alla fall fått se lite. Ja. Från din resa. Eller hur? Nu ska du ha lite påsklov och vara ledig igen. Ja. Ja. Så om ni gillar den här videon så får ni trycka tumme upp. Kommentera och prenumerera. Mm. Så får ni följa mig och mamma på Instagram. Där vi heter Mira Victoria. Exakt. Vi är tillsammans på TikTok. Vi är ju långsamma där fortfarande. Men en dag så kanske det kommer någonting. Så följ oss gärna där, va? Så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då.